Hej och välkomna till Västmanlands Television. Här får du dina lokala nyheter. Högsäsong för guldbedragare, historia och lek. En minst sagt ovanlig måndag för polisen då en polispatrull hittade en Noaks ark-skulptur på länsväg 252 mellan Surahammar och Ramnes. Skulpturen föreställer Noaks ark tillverkat i okänt material men är väldigt tung enligt polisen. Skulpturen är signerad och den finns bevarad på polisstationen i Hallstahammar och kan återfås mot beskrivning. Det är många som gillar sommaren och det gör också guldbedragare. Sommartid är en period på året då det sker flest stölder. Och enligt Rikspolisstyrelsen så finns det några saker som allmänheten kan tänka på. Under sommaren ökar guldbedrägerierna och guldstölderna. Rikspolisstyrelsen har två råd. Köp aldrig guld på gatan eller på en rastplats. Guldbedragen har flera tillvägagångssätt, men ett tillvägagångssätt är att guldbedragarna står vid vägkanten eller är på en rastplats och låtsas att de befinner sig i en nödsituation. Och oftast är det fruarna eller barnen i familjen som agerar som lockbete. Eftersom förövarna inte har några pengar så vill de sälja sina smycken. Och smyckena ser ut som guld men är oäkta. Alternativt tackar de personen som stannat för hjälpen genom att sätta på honom eller henne ett oäkta smycke. Så Rikspolisstyrelsen menar att man ska försöka hålla koll på sina smycken och sin plånbok när någon kommer fram och ber om hjälp. På polisens hemsida finns det fler råd och hur man kan undvika att bli lurade av guldbedragarna. Varje år så får 2-3 lekparker i Köpings kommun en ordentlig renovering. Och nu är det Kolsvas tur att få en ny lekplats. Men det är ingen vanlig lekpark. Ja, här installerar vi ett jätterolig klätterlek som ser ut som Patrik Reutersvärd. Det var ångsloket som åkte längs Kurje järnvägen förr i tiden. I vanliga fall så brukar Köpings kommun bygga helt vanliga lekparker. Men landskapsarkitekten såg två möjligheter med platsen där lekparken håller på att byggas. Förutom en plats för lek så även ett möte med den lokala historien. Leksakståget ser precis ut som originaltåget Kuj Lok nummer 7 Patrik Reutersvärd som tillverkades 1894. Och loket var både ett malm- och persontåg. Men vart åkte det här tåget då, eller loket? Ja, ungefär där vi står just nu, mellan Köping och sen långt, långt norrut. Men den 1 juli 1968 upphörde all godstrafik mellan Köping och Kolsva järnverk. Och om några veckor så är det fritt fram att ånga på i loket. Och när vi får hålla på nästa vecka och jobba klart här så då ska det nog vara klart. Det blir väl på mitten av juli blir det. Då är det väl alla högar borta här och rent och fint. Så då är det bara leka. I helgen så gick det trögt på 800 meter för IKV-löparen Agnes Sjöström och hon slutade nia. Men Agnes vann klassen F19 1500 meter med tiden 4:39:80 minuter efter att ha sprungit solo från start till mål. Och nu så blir det lite mer sportresultat. I fotbollens division 3 herrar, Kungsör vann med 2-1 mot Strömtorps. I damernas division 3 så förlorade Romfortuna med 2-0 mot Västerås. Och det blev förlust för Forsby FF också. De förlorade med 2-0 mot Västerås. Under sura dagen så utsågs Lena Oderstad Andersson och Dan Andersson som årets företagare i Surahammar 2013. Och utmärkelsen delades ut av företagarna Hallstahammar, Surahammar.
Tillsammans så driver makarna Ramnes hotell och konferens och Estelles restaurang i Surahammar. Ja, det var allt för nu. Vi ses imorgon eller som vanligt när du vill. Ha det fint. Hej!